Ja, välkomna till den andra föreläsningen då. Lite drygt 5 minuter sent på grund av lite tekniska problem här men på campus. Men andra föreläsningen, vad ska vi syssla med då? Jo, den andra föreläsningen kommer att behandla någonting som man kallar kontrollstrukturer, det vill säga sekvenser, selektioner, iterationer, och jag kommer väl lämna någonting som heter rekursion. Och då ramlar vi in på lite nya satser här, nya typer då, och if-satsen, switch-satsen, villkorsoperatorn while, do while, for, break, continue, och sen så ska jag vilja avsluta lite med kommentarer. Vet inte riktigt hur lång tid det här kommer att ta, det beror på hur mycket jag väljer att lägga på lite olika demonstrationer här. Men i slutet på föreläsningen hoppas jag hinna med att gå igenom till exempel, jag kanske ska ta välja Hello World och sen hur man kör testerna i Hello World och alla andra övningsuppgifter som finns också. För vi har inte, det finns inga guider runt omkring det där än så länge, utan det är något som vi måste ta och skriva ihop här under veckan som är kvar. Men jag kanske kan förhoppningsvis ha tid att visa det i alla fall hur som helst. Kurslitteraturen så är det andra kapitlet som vi kommer att behandla. Så control flow, conditional execution, while and do, loops och så vidare. Det är det som kommer att hända idag. Men kontrollstrukturer då, och det här är ett grundläggande verktyg egentligen när man programmerar, eller egentligen, det finns inte ett språk som inte har det här med kontrollstrukturer på något sätt. Och man brukar prata om 3, 4, om man nu räknar med rekursion då, men man brukar prata om sekvenser, man brukar prata om selektioner, iterationer och någonting som kallas då rekursion. Och allting, alla de här 4 grundstenarna, det är det som alla program är uppbyggda med hjälp av. Så det här är oerhört centrala begrepp då. Så kan man det här med sekvenser, kan man det här med selektion och kan man det här med iteration, då kan man programmera. Hur många är det här som kan programmera? Alla händerna ska vara i luften, för det är nämligen det här som ni gör dagligen, va? Ni gör saker och ting i en sekvens för att ni ska åstadkomma någonting. Ja, men ni vaknar på morgonen. Gå upp och ta en dusch kanske och klä på er kläderna. Om ni nu är campusstudenter så tar ni er hit, va? Det är ju lämpligt att göra saker och ting i en sekvens där, va? Så det är ju inte så smart kanske att ta en dusch och sen gå upp ur sängen. Utan man måste göra saker och ting i rätt ordning. Vi är tvungna att göra de här grejerna i en sekvens. Ni tittar ut och konstaterar att okej, solen skiner, i alla fall här i Kalmar idag då. Jag behöver inte ta med mig mitt paraply. Jag behöver inte sätta på mig mina regnkläder, va? Ni gör ett val. Selektion är ett annat ord för val. Så vi har behov av att göra saker och ting i en sekvens i våra program. Och vi har behov av att kunna göra val i våra program också. För ibland är det som så att vi vill att vissa sekvenser ska exekveras. Koden i dem ska köras. Olika kodavsnitt ska köras i våra program. Vi är tvungna att göra ett val i vår kod. En selektion. Och då har vi lite olika satser som vi kan använda oss av för att åstadkomma just en selektion i vårt JavaScript-program. Vi har if-satsen. Vi har någonting som heter switch-satsen och så har vi någonting som heter villkorsoperatorn. Okej, iteration, vad är det för någonting då? Jo, det är när man upprepar saker och ting. Och det gör ni väl det också dagligdags, va? Ni upprepar saker och ting.
Så det är väl inga konstigheter med det heller. Så det är därför jag säger att alla har programmerat. Alla kan programmera. Det enda som skillnaden är nu då, det är att vi sätter kanske lite andra ord på de här företeelserna. Och vi ska använda oss av de här resonemangen sen när vi ska instruera datorn att den ska jobba på ett visst sätt i vårt program då. Men iterationerna, då har vi då while, do while och for-satsen som vi ska titta lite närmare på. Sekvenser, selektion och iterationer, det är det som dagens föreläsning kommer behandla. Men jag nämnde rekursion i det här sammanhanget för man brukar prata om det nämligen lite löst, i alla fall i samband med kontrollstrukturer. Men det får vi återkomma till lite längre fram i kursen. Så sekvenser, det är helt enkelt en följd av instruktioner i vårt program då. Och den här är alltså den enklast möjliga egentligen strukturen då, kontrollstrukturen som vi har. Och det är en viktig insikt att allting som vi kör i våra program, det sker i en sekvens. Så ja, det är från den första satsen i våra program till den sista som sak och ting exekveras, va? Den hoppar inte runt mellan de olika instruktionerna. Så den gör inte instruktion 3 före den gör instruktion 1. Och den gör inte, och sen därefter för att göra instruktion 4 och sen 2. Va? Utan det görs i en sekvens från den första till den sista, den fjärde i det här fallet. Va? Och det är ju likadant där. Det är saker som saker och ting som ni har väl gjort tidigare också där. Så, följt en sekvens med instruktioner. Jag menar, det är ju bara slå upp en kokbok och ta ett recept och följa det. Efter ingredienslistan så finns det ju instruktionerna där och det är ju smart ifall man gör dem i exakt den ordningen som de står där. Så att det står att man ska sätta på ugnen på 225 grader och sen så sätta in vad det nu är man har gjort. Potatisgratängen säger ju väl då. Och så väntar man en timme så är det ju inte så smart att börja med att vänta en timme. Sedan sätta in potatisgratängen och därefter ugnen kanske. Va? Eller ännu värre att man sätter in potatisgratängen, väntar en timme och sen slår på ugnen. Jag menar det blir inte så bra resultat då. Va? Så det är viktigt att man håller koll på det här med sekvenser och vad det innebär egentligen. Så det är den första instruktionen som vi kör alla längst upp och sen så den andra, den tredje och den fjärde i den ordningen. Sen kan varje sån här instruktion i sig innehålla andra delinstruktioner såklart som kanske är en upprepning av något slag och det heter ju iterationer. Någon av instruktionerna här kanske är en selektion av något slag också. Men en sekvens är det bra att hålla koll på vad det är för någonting, va? Nu ska jag inte visa något exempel på någon sekvens här, för det är ju kanske lite larvigt att göra det, eller det kanske det inte är. Eller? Vi tar väl och skriver då lätt... Det var väl ungefär så här långt som vi hann att göra saker och ting nästan. Vi pratade lite funktioner faktiskt förra föreläsningen. Ja. Men här har vi ju definitivt en sekvens då och det är viktigt att man gör de här sakerna och ting i rätt ordning. Nummer skulle det vara, va? Det är viktigt att man skriver rätt också. Väljer jag att köra den här nu då? Så kommer det ut 42, va? Jag deklarerar en variabel där på rad 7 och sen så skriver jag ut variablens värde på rad 9. Med hjälp av konsollagor och dyker upp här i det här fönstret. Då. 42 står det ju där och sen så process finished with exit code 0. Men det är viktigt att man håller koll på det här med sekvensen, va?
För jag menar, vad är det för något som kommer att skrivas ut nu? Null får vi på förslag. Det går inte ens att exekvera den här koden eftersom jag använt mig av lätt i det här fallet. Så variablen är inte deklarerad ens när vi kommer till rad 8. Vi tar bara en liten skillnad på var här. Så. Då är den deklarerad. JavaScript uppfattar den som deklarerad redan när konsol.log körs här. När jag använder var. Det här är en av skillnaderna mellan lätt och var. Och det här är en av anledningarna till att jag i princip nästan uteslutande kommer att använda mig av lätt i den här kursen när jag deklarerar lokala variabler. Eftersom det tvingar fram ett bra sätt att placera deklarationen där jag skapar mina variabler. Jag måste göra det innan jag använder mig av dem. Annars så får jag nämligen ut det här värdet undefined. Eftersom när konsol.log.namn exekveras så då har inte namn blivit tilldelat något värde. Men den har faktiskt blivit deklarerad. Eftersom vi befinner oss nu i ett scope som där namn finns oavsett vilken rad jag befinner mig på. Så därför så använder jag lätt. Och sen så ska jag ta och lägga det alla först innan jag börjar använda mig av varje variabel så ska den vara deklarerad. Det gäller att ha ordning på sekvensen. Så det är alltså rad 7 här som exekveras alla först och sen rad 9 i det här fallet. Okej, okay. Här har vi en sekvens. Selektion då? Ja. Det som jag har skrivit här nu i de här små kodexemplen då, det är väl något halvkodaktigt. Det är inte så man skriver i JavaScript, men det är bara för att ni ska få en enklare förståelse för vad en selektion är, alltså hur vi gör ett val. Och man brukar prata om att man kan göra lite olika typer av val i sina applikationer beroende på hur man väljer att skriva de här satserna då med hjälp av if då. Pratar man om ett enkelt val, man pratar om tvåvägsval och man pratar om flervägsval. Och flervägsval, då är vi inte bara hänvisade till att arbeta med if-satsen eller if-else-if-else-satsen, utan vi kan också använda någonting som heter en switch-sats. Men när vi har enkla val, okej, okay. Då undersöker vi om ett villkor är uppfyllt. Och är det som så att det här villkoret är uppfyllt, så okej, okay, då gör vi våra instruktioner, vår sekvens med instruktioner om det där är sant. Va? Ja, om vi nu tittar på tvåvägsval här nu då. Okej, okay, om då har vi ett villkor om det är uppfyllt här så gör vi alternativ 1, förlåt mig. Om ett villkor är uppfyllt här vid tvåvägsval, då gör vi alternativ 1. Är det inte uppfyllt däremot då? Annars då? Okej, okay, då gör vi alternativ 2. Så ja, om det är soligt ut idag, och ta på dig solglasögonen, annars ta med dig paraplyet. Okej? Okay? Vi väljer mellan två olika saker. Och sen så kan vi ha flervägsval då. Om ett villkor är uppfyllt så gör vi alternativ 1. Annars om ett annat villkor är uppfyllt då så gör vi alternativ 2. Och annars om ett annat villkor i sin tur är uppfyllt då gör vi alternativ 3. Annars så gör vi ett alternativ 4 som inte riktigt syns här nu då. Och switch-satsen den fungerar på samma sätt ungefär, bara att man använder en lite annorlunda syntax som att använda den i lite andra sammanhang. Om vi tittar lite närmare på if-satsen och i samband med att vi har ett enkelt val här då.
Så syntaxen för den där är att man skriver och reserverar ordet if, mellanslag, och sen inom parenteser så skriver man ett villkorsuttryck. Och ett villkorsuttryck, det är alltså någonting som kan betraktas, som utvärderas då till ett boost-resultat. Det vill säga, vi är tvungna att använda de här operatorerna mindre än, större än, är lika med och skilt ifrån och vad det var för några nu då. Villkorsoperatorerna. Sen så, efter villkorsuttrycket så har vi ett mellanslag och därefter så har vi en inledande klammerparentes. För de satserna som ska utföras, den satsen eller de satserna som ska utföras, de ska vi omsluta med hjälp av klammerparenteser. Så det är alltså viktigt här då att vi börjar med att skriva en inledande klammerparentes och ha en avslutande klammerparentes. Och allting som står däremellan kommer att utföras om det nu som så att villkorsuttrycket är sant. Okej, vi har en variabel som vi deklarerar här nu. Jag kallar den number och den tilldelas värdet 42. Va? Jag låter den få värdet 42. Och sen då på rad 9 så har vi vår if-sats. Och inom parenteserna här sen så har vi vårt villkorsuttryck. Och här har vi vårt villkorsuttryck. Det där uttrycket måste antingen bli true eller false, alltså ett booleskt värde. Och det blir den ju alltså om jag nu använder mig av en villkorsoperator som de här tre stycken likhetstecknen är här. Och frågan är, vad skriver det här programmet ut egentligen? Ja, den tystnaden är rätt talande faktiskt, för det skriver inte ut någonting. Eftersom number är 42, och 42 det är ju inte lika med 0, så därför så kommer det inte skriva ut någonting, va? Utan det enda som vi får ut här då, det är liksom att den börjar exekvera programmet, och sen så har vi då process finish with exit code 0, va? Men den skriver alltså inte ut någonting, och det är ju precis i sin ordning det. Okej, vad skriver programmet ut nu då? När vi gör på det här viset. Inget får vi till svar här nu då. Ja, det stämmer det också. Är det någon som vågar sig på att förklara varför det inte skrivs ut? Bara för att det inte är samma typ. Ja. Vi jämför en number som inte har värdet 0 utan som är en sträng som innehåller tecknet 0, och det är inte alls samma sak som talet 0. Så den börjar med att jämföra typerna här nu då, och då kommer den inte att skriva ut någonting eftersom number det är en sträng och 0 som är skrivet där det är ett värde som är av typen ja, number, heltal. Så när vi kör det här så skrivs det fortfarande inte ut någonting. Här har jag råkat däremot skriva två stycken likhetstecken där. Då jämför den inte datatypen. Så nu när kommer det nämligen ut då. Talet är lika med 0. För nu gör den automatiskt en omvandling av de här två stycken nollorna. Och jämför då nollorna med varandra och de är ju lika. Så vi har ställt in, eller rättare sagt det som är inställt i JSHint här nu då. Talar om för oss att det är inget bra att använda två likhetstecken. Det är därför som det är ett litet rött streck där, va? Och då blir det en liten glödlampa där. Och, ska bara se om vi kunde få lite hjälp med det, men det fick vi inte. Utan den tipsar bara om att det är fel där. Så det ska vara tre stycken så att den jämför typerna.
Och för att den verkligen ska kunna jämföra och vi får ut att talet lika med 0, då måste ju talet ha värdet 0 också, va? Så nu när vi kör den här koden så kommer ut talet där lika med 0. Vi har gjort ett val i vårt program, ett enkelt val. Så antingen kommer ut att talet är lika med 0, eller om vi sätter nu det här värdet som number har till någonting som inte är heltalet 0. Så kommer det inte ut någonting. If-satsen kort och gott. Och man är alltså tvungen att skriva någonting och använda sig av mindre än större eller någonting sånt där för att det ska få ett värde som antingen blir true eller false här, va? Kanske ska ta och visa det förresten lite tydligare. Att det verkligen är true false som det handlar om. Skapa en variabel som är en boolsk variabel och som antingen kan ha värdet true eller false, va? Flag har jag valt att kalla den. Jag för mig att jag tog det förra året, det fungerar bra då, så då får vi ta det i år igen det här. Så flag är false här nu då. Så det betyder ju helt enkelt här, om vi nu kommer till if-satsen. Vad är det som kommer att skrivas ut då? Ja, det är ju ingenting, va? Som kommer att skrivas ut. Eftersom John, han är ju inte snäll. Då sätter vi dit Mats istället där och sen sätter vi true där. Vad är det som skrivs ut då då? Jo, nu kommer det verkligen att skrivas ut att Mats är snäll eftersom det här är sant. Det var inte sant tidigare. Man ska få en revansch sen, John. Okej, då ska jag bara se här så att det fungerar. Ja. Men man behöver alltså inte använda sådana här klammerparenteserna. Ni ska göra det i den här kursen. Eftersom det är så himla lätt att råka göra fel här. Alltså, förstår ni tanken med det här? Alltså det är alltså om flaggan är true så ska då Mats är snäll och så John är snällare skrivas ut. Men bara under de förutsättningarna, va? Det här fungerar ju jättebra, va? Det här betyder ju helt enkelt då att nu ska inte någonting skrivas ut, va? Det är ju det som är intentionen när man kanske läser den här koden på det här viset. Men John är snällare kommer ut. Varför det då? Jo. Är det som så att man inte använder sig av några klammerparenteser som omsluter satserna som ska exekveras om villkorsuttrycket flagg i det här fallet, om det är sant. Så är det bara den nästföljande satsen som omfattas. Ja. Funkar det för andra satser också? Det fungerar så. Frågan gäller här nu då beträffande det som följer efter villkorsuttrycket om det är giltigt för andra typer av kontrollstrukturer. While-loopar, for-loopar eller vad det nu är för någonting. Och svaret på den frågan är ja. Så om vi skriver på det här viset så är det bara den här satsen som, så att säga, som är en del av if-satsen.
korrekt formaterat så borde den här koden se ut på det här viset. För då blir det lättare att förstå hur den körs. Va? Men det är inte helt ovanligt att man kan se sådana här saker. Och det här blir något som kallas ett logiskt fel. Och de är rätt så luriga att hitta. Och för att undvika sådana här logiska fel av den här typen så är det smart att alltid omsluta satserna som ingår i if-satsens kropp så att säga. I klammerparentesen, oavsett om det ska vara en sats som i det här fallet eller om det ska vara kanske två satser. Så skriv alltid dit klammerparentesen. Och ni måste göra om det är fler än en sats som ska exekveras. Så om båda de här ska exekveras under förutsättning att flag är true, då måste ni sätta de här två satserna inuti de här klammerparenteserna. Så det var if-satsen det. Har vi if-else-satsen då. Då har vi villkorsuttryck och sen så har vi en eller flera satser. Återigen så är de här omslutna med klammerparenteser. Och är det som så att villkorsuttrycket är sant, då görs ju de här satserna, va? Så om villkorsuttrycket är sant så görs de satserna. Är det falskt så görs det som står efter else. Så då har man två olika val här. Jag menar, och endast ett av de här, jag menar, det kan inte både vara sant och falskt samtidigt, va? Så det är bara ett av de här alternativen som kommer att exekveras, köras då. Oj, det här har jag glömt att ändra. Nu är det ett JSCS-fel här. Och då blir det en liten röd glödlampa där. Och då kan jag göra som så här, fix current file with JSCS. Då går den igenom det här och hittar alla fel som den kan då i hållande till JSCS och sen så rättar den till det där. Så där. Okej, vad gör det här lilla programmet då? Jo, på rad 7 här först och främst så deklarerar vi en variabel och initierar den variabeln till värdet 42. Sen därefter så följer en if-sats eller en if-else-sats. Och den här if-else-satsen används för att bestämma om det här talet som värdet då som number innehåller. Om det är jämnt eller udda. Och för att bestämma om ett tal är jämnt eller udda då kan vi använda oss av restoperatorn. Det är som så att det är under, om det är jämnt då, som jag tar rest 2 där, så blir det lika med, så blir det värdet 0 under förutsättning då att number är, har ett värde som är jämnt. Annars så är det ju udda, va? Är det inte jämnt så är det udda. Så 42, det borde väl vara jämnt, så det här borde skriva ut då, att talet är jämnt, va? Men det är bara en av de här som kan vara sant samtidigt, va? Så knacka in någonting annat här nu då. Så okej, nu kommer han väl undersöka det här och kontrollera och avgör att det här minsann är ett udda tal. Så bara en av de här prylarna, en av de här olika blocken med kod. För det som står här nu inom klammerparenteserna då, det här som jag har markerat nu, det kallar man ett block. Så det som står mellan blocken är, eller det som står mellan klammerparenteserna, där har vi ett block. Och jag trycker extra hårt på att det är det här som är ett block.
eftersom när vi använder oss av LED så kommer den vara synlig, dess scope är inom ett block då. Det kommer väl lite längre fram till kanske, ja. Hur ser det ut när den här koden exekveras då? Så då klickar det här mellan nian och kanten. Och då blev det en röd prick där och sen så blev hela raden markerad med rött här. Det här är någonting som heter en brytpunkt. Det betyder helt enkelt, om det nu är som så att jag väljer att köra den här, inte med run utan debug istället. Jag vill alltså avlusa den här, eller då så säger man inte. Man säger på att man debuggar koden helt enkelt. Även om den första buggen som man hittade och rättade var en stor insekt faktiskt. Men det är en annan historia det. Så då kan vi då köra den här programmet och sen så stannar den där jag satt den här brytpunkten. Och vi får upp lite fönster av olika slag och så det finns massa olika lokala variabler. Exports module number. Number känner vi igen ju. Det var ju den som deklarerade det här. Va? Sen är det några andra variabler här också då. Automatiska sådana som skapas då. De där variablerna, hur de ser ut och vad de heter och sånt, det beror på exekveringsmiljön som man kör det här i. Nu kör vi med Node.js här. Och så av den anledningen så finns det då module och exports kanske. Sitter vi och kör här en webbläsare så ser det säkert lite annorlunda ut, va? Och sen så kan vi ta och stega oss igenom koden rad för rad för rad eller sats för sats för sats. Så ser vi att det står då step over F8, det är den som vi ska ta och välja. Och det den gjorde här nu då var att den utvärderade villkorsuttrycket här nu då om number modulo 2 är lika med 0. Nej, det är det ju inte, va? Det var falskt och då gör den det som står i else-grenen, va? Den hoppade alltså över det som finns på rad 10. Sen om man är trött på att debugga det där så kan man bara köra applikationen vidare. Talet är udda. Det här är ett jättestort hjälpmedel när man håller på med det här med kontrollstrukturer. Alltså man kan sätta brytpunkter i sin kod och sen köra debug då, för då får man en uppfattning om varför händer det som gör eller varför händer det inte det jag vill ska hända i min applikation. Kan vi säga så här, det här är ett av skälen till att vi har valt WebStorm, det är att det finns en debugger. Det var bland det första som jag letade efter, eller ett av de första kriterierna som jag har på en utvecklingsmiljö som jag vill använda mig av i undervisningssammanhang. Det är att det ska finnas en debugger. Annars så sitter man jäkligt skrynkligt till. Och tycker jag den är viktig så kan ni tycka det är viktigt också, eftersom det är ett väldigt bra verktyg när man ska lära sig att programmera. Så alltså klicka i det gråa fältet här mellan radnumret och koden så kan man sätta en brytpunkt. Och vill man bli av med den där så kan man bara klicka på den röda brytpunkten så försvinner den. Jag kan sätta flera brytpunkter om jag så önskar. Vi har if-else-satsen här då. If-else-satsen. För man kan alltså ta och skriva hur många sådana här if, else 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 if. Ja, som man känner för. Men jag menar, det finns ju kanske inte någon teknisk begränsning för hur många man kan skriva. Men det finns ju en praktisk. Alltså man ska ju inte ta och skriva för många else if-satser inuti den här typen. Va? Precis som det egentligen
var beträffande if-else-satsen här, och om vi nu tittar på den if-satsen här, så man kan ju alltså skriva saker och ting utan att specificera en else. Så har vi en if-else-if-sats, så behöver jag inte avsluta den här med en else-sats så som du gjort här i det här lilla exemplet. Utan det går bra bara att skriva if, else if, else if, else if, else if, och sen så behöver man alltså inte ha med ett avslutande else om man så önskar. Deklarera en variabel, ge den värdet 42, number här, så undersöker vi om numbers värde är mindre än 0. Är det falskt, då går den vidare till nästa villkorsuttryck här nu då. För då går den in på else if på rad 11 här. Så den börjar alltså med att undersöka om numbers värde är mindre än 0. Och är det inte det, där det är falskt, så tar den nästa och undersöker om number är mindre än 50. Ja, eftersom number har värdet 42, och 42 är ju mindre än 50, så blir det här ju sant, och då gör den det som finns i det blocket som följer omedelbart på villkorsuttrycket, va? Och sen så fortsätter exekveringen efter if-satsen då. Har vi däremot istället värdet 84 här nu då, så ja, då undersöker den först och främst om 84 mindre än 0. Det är det inte. Okej, då undersöker den om den är mindre än 84, om det är mindre än 50. Då är det inte heller. Så okej, ja, okej, då måste det ju vara större eller lika med 50, va? Så då hoppar den till else efter det. Och är det som så att vi har minus 3 till exempel. Okej, om är minus 3 mindre än 0, ja det är sant, okej. Då gör den ju det som står i direkt omedelbart efter det uttrycket då. Och skriver uttalet är mindre än 0, och sen så fortsätter den att exekvera det som följer på efter själva if-satsen, va? Switch-satsen då, det är bara ett annat sätt egentligen att uttrycka en if, else, if, else, if, else-sats. Det finns sammanhang då den här är mycket, mycket lämplig att använda sig av istället för en if, else, if, else, if-sats. Kommer inte ni kanske skriva direkt den typen av applikationer där man en traditionell inledande grundkurs i programmering så brukar man använda det samma, man skapar menyer via tangentbordet då på något sätt, där man är tvungen att välja 1, 2, 3, 4, 5 för att olika saker ska hända i programmet. Men ni kommer inte skapa riktigt den typen av program, men det kanske finns något tillfälle under kursen där det kan vara användbart att använda en switch-sats. Kanske till och med som så att det finns vissa övningsuppgifter där ni uppmanas att använda er av en switch-sats när ni ska lösa dem. Vem vet? Inte jag, för jag kommer faktiskt inte ihåg det. Men det är ett annat sätt i alla fall att uttrycka än ett val som man vill göra i sin applikation. Så har vi villkorsoperatorn, och det är bara ett annat skrivsätt för att använda istället för en if-else-sats faktiskt. Så här har vi, de här gör exakt samma sak, de här två kodexemplen. Det här avgör då om talet är udda eller jämnt, som vi hade tidigare här då. Exakt det som
vi har skrivit här, men som vi har skrivit här uppe. Exakt samma saker händer och sker i det här lilla kortare programmet. Vilket är den bästa lösningen då? Vilken av de här två olika alternativen att skicka ut en sträng som talar om ett tal är udda eller jämnt? Vilken är bäst av de här två, tror? Den man förstår, brukar jag säga. Den här operatorn, alltså villkorsoperatorn, den uppfattas ibland svår att förstå. Så en del hävdar att det här är bad practice och använder den till och med. Jag tillhör inte den skaran, utan jag använder den ofta när jag skriver mina program. När jag har konstruktioner som är ungefär exakt så som det är i det här fallet. Alltså där jag bara vill lägga till jämnt eller udda, som det här, antingen eller till en sträng. Då kan jag uttrycka det på ett mycket, mycket kortare sätt då. Jag tycker det är lätt att läsa en villkorsoperator. Det är inte alla som tycker det. Och då skriver man en if-else-sats i så fall, för den är enklare att förstå. Den här villkorsoperatorn, det finns inte bara JavaScript, det finns i många andra programspråk den också. Kan man ju fundera på om den här nu anses vara lite svår att förstå, varför tar jag upp den här då? Jo, jag menar så, när man läser programmera och när man har lärt sig att programmera och när man håller på att programmera, oavsett om man sitter här i skolan eller deltar i någon kurs eller om man sitter ute i verkligheten, så läser man faktiskt i stor utsträckning andra programmerares kod. Och då gäller det att kunna förstå andra programmerares kod. Och andra programmerare kanske tycker det här är en bra konstruktion att jobba med villkorsoperatorn, så därför ska ni känna till vad det här är för någonting. Sen om ni använder den själva eller inte, det har jag inga synpunkter på. Bara ni använder den på rätt sätt. För det är, som allting annat, så kan man använda saker och ting på fel sätt. Efter pausen här nu då, så ska vi fortsätta med iterationer. Upprepningar. Så efter pausen ska vi fortsätta med iterationer, upprepningar. Så nu tar vi en kvart, när vi tar 10 minuter, vi kör igång igen vid kvart över. Ja, innan rasten så pratar vi lite om sekvenser och selektioner. Så ska vi ta och fortsätta med iterationer då. Det vill säga, hur bär man sig åt när man vill upprepa kod egentligen? Man brukar prata om tre olika sätt att utforma en iteration på. Man pratar om förtestad upprepning. Man pratar om eftertestad upprepning. Och sen så bestämd upprepning. Och det handlar om egentligen här, om vi tittar först och främst på förtestad och eftertestad. Skillnaden mellan de två, det är helt enkelt att innan instruktionerna kommer, satserna kommer som man vill upprepa, så kontrollerar man om de ska upprepas eller inte. Så alltså, så länge som villkor är uppfyllt, så okej, upprepa de här instruktionerna. Eftertestad, där körs instruktionerna en gång. Därefter kontrolleras om de ska fortsättas och köras fler gånger. Så skillnaden mellan förtestad och eftertestad, det är alltså att när vi använder oss av en förtestad upprepning, så kan det innebära att upprepningen körs ingen, en eller flera gånger. Medan när vi har en eftertestad, okej, då körs instruktionerna alltid åtminstone en gång, så antingen körs den en gång eller flera gånger. Så det är som är skillnaden mellan förtestad och eftertestad. Och den som är vanligast av de här två som man använder sig av i sina program är väl den som är förtestad. Sen har vi då den som jag inte pratat om än, det är nämligen bestämd upprepning då. Och då gör man med hjälp av en for-sats där. Och om man jämför då den här bestämd upprepning med någon av de föregående, så ser man då att bestämd upprepning är samma sak egentligen som förtestad upprepning. Det är bara det att det är ett litet annorlunda sätt att uttrycka det på.
Så när vi använder bestämd upprepning då så körs loopen då ingen, en eller flera gånger. Och bestämd upprepning då, när använder man sig av det? Jo, det är när man vet innan man går in i loopen hur många gånger man ska göra en sak. För ibland när man går in i en loop så vet man inte hur många gånger som den här ska upprepas. Och då ska man inte använda sig av en for-loop, utan då är det i regel en while-loop. Alltså en förtestad upprepning som man ska använda sig av. Men har vi tre olika konstruktioner då. Och det är förtestad som vi använder oss av while-satsen. Och sen så har vi eftertestad, do-while-satsen. Och sen bestämd upprepning då som är for-satsen. Så while-satsen här då, okej, det här påminner ju rätt så mycket om egentligen if-satsen, hur man skriver saker och ting, men såklart så skriver man ju inte dit if när man ska ha en while-sats, utan då skriver man dit ett while. Men i övrigt så har vi ett villkorsuttryck som ska på något sätt utvärderas då, antingen till true eller false. Det är samma regler här som gäller beträffande klammerparenteser. Så det enda ni behöver komma ihåg, alltså så fort som ni använder en if-sats eller ni använder en while-sats eller en do-while eller en for, så ska ni alltid jobba med de här klammerparenteserna, även om det kanske inte behövs egentligen, men ni ska göra det. Jag har skrivit plus är lika med det här, va? Det här kallas en sammansatt tilldelningsoperator. Och det är exakt samma sak som att skriva på det här viset som är lite längre. Men förstår ni vad det är för någonting som händer och sker med sam i det här fallet? Om man inte det så kan det vara bra att köra igång en debug-session då. Så länge som sum är mindre än 500 så ska den ligga och snurra i den här loopen, va? Och för varje gång som vi är inuti den här loopen så läggs 42 till summans aktuella värde. Så nu är den ju 0 då, för det är första gången som vi kör det här och satsen har inte blivit exekverad än. Då går vi upp här igen till villkorsuttrycket och undersöker, nu har sum fått ett nytt värde, 42, är det mindre än 500? Ja, det är det. Så ligger den här och snurrar runt, loopar. Ända tills den får ett värde då som kommer vara större än eller lika med 500. Så fort som sum inte längre är mindre än 500. Så kommer den här loopen att brytas. Så ska jag inte stå här och trycka allt för många gånger. Utan nu sätter jag brytpunkten på konsollogg. Och sen så kör vi applikationen. Och den bröt inte den här. Vi ser här i alla fall att summan när vi avslutar det här då. Hade värdet 504 och det är det som är skäl till just att while-loopen bröts. Eftersom så fort som villkorsuttrycket blir false så fortsätter den med exekvering av nästa sats som är konsollogg som presenterar summan, i det här fallet 504. Så jag vill alltså upprepa den här ett visst antal gånger. Men hur många gånger då? Jag vet inte hur många gånger som den här satsen ska upprepas. Utan enda som jag kan säga att den ska upprepas till summan inte längre är mindre än 500. Så jag vet inte i förhand, jag orkar inte räkna ut
hur många iterationer som krävs för att jag ska få en summa som är större eller som inte längre är mindre än 500. Så i det här fallet så är det ju klockrent med en while loop. Jag kan ta ett annat exempel här då. Det ska jag inte göra. Så där kan man börja fundera på egentligen, vad är det för någonting som kommer att skrivas ut av den här lilla applikationen? Okej, vi har fått svar 11 och sen får vi 0 till och med 10. Det är ju frågan om vad som är rätt då. 0 till 10 och 11. 0 till 10 och 11, okej. 11 får vi inte ut huvudtaget. Losers. 0 till 10 kommer ut va? Varför är det så här då? Ja, vi har ju en variabel här som heter counter som vi ger värdet 0. Och när vi kommer hit första gången så har ju counter 0 och 0 är ju mindre än 10, eller hur? Och då skriver den ut det värdet som counter har. Med andra ord så kommer man skriva ut värdet 0. Sen därefter så ökar den counters värde med 1. Och därefter så undersöker den, är 1 mindre än 10? Ja, det är det ju. Och då skriver den ut 1 och så där håller den ju på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och när counter har värdet 8 och skriver ut det värdet så ökar vi värdet på counter till 9, va? 9 är det mindre än 10. Ja, det är det ju. Alltså då skriver den ut det värdet. Och så då skriver den ut 9 dessutom och då är vi framme vid 9 där nere där, va? Nu har skrivit ut den och sen så ökar den countens värde med 1. Och countet får värdet 10, va? Är 10 mindre än 10? Nej, det är falskt, va? Då bryter den här loopen och så går den på och utför satsen som finns direkt efter while-satsen här nu då. Den satsen som finns på rad 13. Det vill säga den skriver ut count eller counters värde här nu då, som ju är 10. Så därför kommer den ut 0 till och med 10. Okej. Vilka alternativ har vi öka en variabels värde med 1 då? Det här är ett alternativ. Programmerare brukar vara slöa av naturen, så därför så finns det ju massa stöd för att uttrycka saker och ting på ett kortare sätt. Då kan man använda en sammansatt tilldelningsoperator. Det här också innebär helt enkelt att öka counters värde med 1. Under förutsättning att jag sätter det på rätt håll då. Plus är lika med ska du självklart stå. Så nu ökar den med counters värde med 1. Och man kan uttrycka det här ännu kortare.
Det där ökar också counters värde med 1. Det där ökar också counters värde med 1. Och det här med plus plus, och det finns också minus minus, anser många i JavaScript-världen vara bad practice. Så därför kommer jag aldrig mer i den här kursen att använda mig av de här plus plus och minus minus. Däremot sitter jag och kodar i C, C++ eller C-sharp eller ja, vad det nu kan vara för några konstiga språk man kodar i förutom JavaScript. Då tillåter jag mig att använda den operatorn. Ja. Får vi använda er av dem? Jag vet inte riktigt vad JS Hint respektive JCS säger rörande detta. Säger de att du inte får använda dig av dem, så nej, då får du inte använda dig av dem. Ni får använda er av i princip vilka konstruktioner ni vill i era applikationer. Var ni kan förklara dem och förstå dem. Men det här är den konstruktionen som jag rekommenderar i alla fall i den här kursen, att på det här viset är det ett bra sätt att öka en variabels värde med 1. Eller 3, eller vad man väl nu vill öka den med, va? Ja. Frågan gäller, går det att öka den här med mer än 1? Alltså jag vill öka den med 2 då. Nej, kan man inte göra. Det är bra. Man kan bara öka värdet med 1 där, med hjälp av den här operatorn. Eller minus minus kan man minska med 1. Men fan, det där skulle man inte skriva. Usch. Så ska det vara. Okej. Då while-satsen fungerar precis på samma sätt som while-satsen. Nästan i alla fall. Men alltså, vi har ju kontrollen om vi ska fortsätta inuti loopen sist då. Så om vi nu tittar på det här exemplet som vi har här nu då, så skapas det en variabel i här nu då, som initieras till värdet 10. Den skriver ut 10 följt av ett mellanslag. Fasen också. Jag har glömt att byta till apostrofer. Det är någon som kan göra en pull request på det. Yes, så slipper jag göra det. Mm. Vi ökar variabeln i värde med 1, va? Då blir ju i 11. Och 11, är det mindre än 10? Nej. Så då bryter den loopen. Så trots att säga så att villkorsuttrycket är falskt här, så kommer ju alltså the while loopens kropp, som man kallar det, som står mellan klammerparenteserna här, och att utföras en gång. Det är det som är skillnaden alltså mellan en förtestad och en eftertestad loop i det här fallet då. For-satsen här då, ja, det är bara ett annat sätt egentligen att uttrycka en while-sats. Själv så tycker jag den här är lättare att läsa än en while-sats ofta. I synnerhet om det är som så att man använder sig av en upprepning som man vet, den här ska gå 32 gånger. Den här ska gå 10 508 gånger, varken fler eller färre än loop som ska utföras på så många gånger, va? Den är kort och koncis. Vi kan läsa allting som finns på en enda rad, vad det är för någonting som gäller. Eftersom här skickar vi, är det egentligen 3 olika avdelningar som finns. Den första som vi har här är alltså när vi initierar räknaren. Ska vi börja på 0 med räknaren, eller ska vi börja på 42, eller vad ska vi börja på? Sen därefter har vi själva villkorsuttrycket. Det som vi hittills står när det gäller while och do while-loopen skrivit inom parenteser. Det skriver vi här också inom parenteserna, men som det andra uttrycket här. De här olika uttrycken, initieringen av räknaren, villkorsuttrycket och för all del sen uppdatering av räknaren, separerar man med semikolon. Och sen samma sak här.
det som ska utföras då, det som finns i fårloopens kropp här nu då, det ska vara omslutet med klamparentesen. Precis som det har varit med de tidigare kontrolluttrycken som jag har diskuterat här nu då. Och i vilken ordning så görs saker och ting här nu då? Ja, om vi tittar enbart här nu på fårloopen här nu då, så det som den här lilla programexemplet gör. Kanske ska ta och köra det. Då blir det kanske lite lättare att läsa koden för er. Eller? Börja med variabeln i här, sätta den till 0. Därefter det som görs, det är att den undersöker om i är mindre än 10. Och eftersom i har blivit tilldelad värdet 0, 0 är ju mindre än 10, då gör den det som står i fårloopens kropp. Alltså. Så då lägger den till 0 till en variabel output som har satts till en tomsträng på rad 7. Efter att den har gjort det så ökar den variabelns i-värde med 1. När den har ökat variabelns i-värde med 1 så undersöker den på nytt då. Är i mindre än 10? Ja, det är den. Då fortsätter den. Jag undrar ifall jag ska göra så. Det här är det några som har haft problem med genom åren. Det skulle jag dragit igång innan, men jag glömde bort det i pausen. Jag får väl stå där och tugga. I vår laborationsmiljö ska vi använda som mocka för att testa. Jag ska förhoppningsvis hinna prata om det här sen. Kommer inte ihåg vad nästa bild är för något. Just det. Det kan jag inte hoppa till. Jag ska bara dra igång ett annat. Jag ska faktiskt ta och demonstrera lite kod i C-sharp här. Tänkte jag. Jag vill gärna visa den här for-loopen. De här olika kontrollstrukturerna som jag pratar om här. If-satser, while-satser, do-while-satser, for-satser, switch-satser och sånt där. Jag menar, det är inte någonting som är bara specifikt för JavaScript. Exakt samma finns i många andra språk. Som till exempel C-sharp, C++, C, ja, Java. Så nu får ni ta och blunda, höll jag på att säga. För saker och ting som ni kommer alldeles strax att få se här. Nu tar vi ett helt annat programspråk, men det är bara att den här debuggen är så jäkla mycket bättre. Jag bara skriver for var i är lika med 0, i är mindre än 10, i är så lika med 1. Och sen så är det ett annat sätt att skriva klammerparentes i det här språket också. Och det heter ju inte log här utan det heter ju någonting annat. Men spelar roll vad som står där. Jag har bara sett inskapa en dum korkad rad där varför jag vill sätta en brytpunkt här. Sen så ska vi köra en fel.
Här exekveras precis på samma sätt som i JavaScript som det görs i det här språket. Men debuggen förklarar på ett väldigt, väldigt bra sätt när man exekverar den. Så därför så vill jag visa er det här. Vi bryr oss inte om att det är C-sharp vi kör det här nu i. Utan det enda som är intressant här är att ni ska få en förståelse för hur forsatsen verkligen exekveras. Eftersom det har varit problem med det här genom åren och verkligen förstå det här, så tänkte jag att jag provar jag på det här viset istället. Vi ser om det blir ett bättre utfall. Så initiera den här variabeln då till 0. Den utvärderas. Kontrolleras, uppfyller den villkorsuttrycket. Ja, i är ju noll va, och noll är ju mindre än 10 va, så därför så blir det ju true va, precis så som det står här. Så då gör vi det som står i själva for-loopens kropp, och efter det är gjort då en eller flera satser, det är bara en i det här fallet, så ökar dess värde med 1 va. Sen så går den in i villkorsuttrycket och i är ju 1 i det här fallet va, och 1 är ju mindre än 10, så det är därför som det fortfarande här är true. Och sen ligger den och snurrar runt här. Det har inte gått fler varv. Så då. Nu är I9. Då skriver vi ut det en gång till och sen så ökar vi på i igen, som nu är 9 va, och då blir ju den 10. Och eftersom i är 10 så är ju 10 är ju inte mindre än 10 va, så därför så är ju villkorsuttrycket false numera, och for-loopen avbryts av en fortsättsexekvering som finns efter forsatsen va. I det här fallet så är det slut på applikationen, så därför som den fastnar där. Har ni fått en hum om hur den här for-loopen körs och exekveras? Jag hoppas det i alla fall, annars får ni gå in och titta på det här då. På inspelningen sen. Och den exekveras alltså precis på samma sätt som den gör här i JavaScript. Alltså precis som jag visade alldeles nyss här va. Så när vi kör den här koden så kommer den att producera en sträng som innehåller siffrorna från 0 till och med 9 med ett mellanslag emellan. Nu har jag gjort så här att jag har valt att deklarera i det här exemplet, som ni ser, inuti for-loopen. Det kan vara värt kanske att diskutera det där lite grann faktiskt. Det var ju kommit upp lite diskussion här, eller någorlunda i alla fall, angående det här med ska man använda let eller ska man använda var, och spelar det någon roll? Och då sa jag okej, det ena är function scope och det andra är block scope. Och ja, det har betydelse då, för nu har vi ju lärt oss här nu då, jag har nämnt i alla fall en gång, men det har ni kanske inte snappat då, vad som betraktas som ett block. Det är det som står här som är ett block va. Det är bara inuti det här blocket som variabeln i är synlig. Eftersom den är deklarerad med lätt här i for-loopen. Så om man nu ser man här då att i heter här är lite rött streck under va. Och det betyder att det är ju någonting som betraktas som tokigt då av de här
verktygen som vi har för att övervaka koden. JS Hint och JS CS. Och då är det alltså i det här fallet JS Hint som upptäcker att den här minsann inte är definierad eller deklarerad. Och det är den inte eftersom den finns utanför blocket där i ett är synligt så att säga, va? Så inuti blocket, då har vi inget rött streck under i-et, men utanför blocket så har vi ett fel. Så kör jag den här koden här nu då, så kommer vi att få ett fel. Nämligen att i, vad är det för någonting? Det är ju ingen variabel. Och det är alltså tack vare att jag använt mig av lätt som det beter sig på det här viset. Så den är alltså bara synlig inuti for-loopen. Här är däremot skrivit var där. Då är det inte längre block scope, utan då är det någonting som kallas då function scope. Då är den synlig i hela funktionen i hela vår globala värld faktiskt i det här fallet. Så är den här synlig nu. Och nu går det jättebra att exekvera den här koden. Nu går det jättebra att skriva ut is värde där. Så som jag gör. Det är därför det kom ut en 10 på en ny rad. Så ja, det har betydelse om man använder let eller var. Jag kommer försöka hålla mig till let i de här sammanhangen. Så får vi se om det alltid är bra i alla sammanhang att använda let. Men det finns alltså en skillnad mellan de här två sakerna. Lite om sekvenser, om selektioner och om iterationer. Och det finns ju övningsuppgifter som ni kan jobba med så där ni kan bekräfta de kunskaperna som ni har insupit. Men det finns ju lite mer att säga runt omkring det här, va? För jag menar, det är inte alltid som man vill att en loop ska ramla på i så många gånger som villkorsuttrycket säger, utan det kan ju faktiskt hända någonting inuti själva loopen som innebär att jag vill avbryta den här. Och då är det tur att man kan göra det genom att använda sig av det reserverade ordet break. Så i det här fallet så har vi då exakt samma problem, höll jag på att säga, samma exempel som i förra bilden, nämligen att det ska skapas någon form av sträng här som går från 0 till och med 9. Men så blir det inte riktigt här, för så fort som vi kommer till värdet 4 då, när i har värdet 4, så kommer satsen break att exekveras. Och det innebär helt enkelt att for-loopen bryts då innan den i har räknats upp till ett värde som är större eller lika med 10. Och då kommer den bara skriva ut då 0, 1, 2, 3 i slutändan här. Så break kan vi använda oss av för att bryta en loop. Oavsett om det är en for-loop i det här fallet, så är det exakt samma kommando som vi använder när vi ska bryta en while-loop eller en do-while-loop. Sen kan man göra som så att man mitt inuti en loop, så att säga, inuti kroppen, bestämmer att man vill gå till nästa iteration utan att slutföra allting som står i loopens kropp då. Det är väl lite varningens tecken för det här, eller varningsflaggan man vill höja för det. Det är många som anser att använder man sig av det här reserverade ordet continue, då har man skrivit sin kod fel. Alltså det är många som anser att det är bad practice att använda sig av continue. Man bör försöka skriva koden på ett sådant sätt så att man undviker att använda continue. Men nu finns det ju i språket. Och det händer ju faktiskt att man får läsa kod som andra har skrivit som använder sig av den. Och i vissa fall så är den faktiskt nödvändig att använda också. Men man ska alltså alltid försöka skriva koden på ett sådant sätt som man försöker undvika det här. Okej, hur funkar den här då? Ja, i det här fallet så innebär det att samma problem som tidigare. Vi går från 0 till och med 9. Men så fort som vi is värde är jämnt delbart med 3, 3, 6 eller 9, så kommer satsen continue att anropas.
Och det här innebär att så fort som vi har värdet 3, 6 eller 9 så kommer det värdet att inte att läggas till här nere. Utan i och med att den springer på då när i är lika med 3. Vad tar den vägen då? Jo, continue. I det här fallet så hoppar den upp och ökar räknaren i's värde. Och räknar upp det värdet med 1. Och då blir i 4, va? Och 4 det är ju mindre än 10. Så 4 modulo, eller rest 3, det är ju 1. Så då hoppar den ju över continue och lägger till den där. Och sen så räknar den upp i's värde på nytt igen här. Och då blir det 5. Och 5 rest 3, det blir ju 2, det, va? Det är ju inte 0. Så okej, då lägger vi väl dit 5:an då. Och sen därefter så räknar vi upp i's värde med 1. Och då blir i 6. Och 6 är mindre än 10. Och 6 rest 3, ja, det är ju jämnt delbart, va? 6. Ja, det blir 0. Och då tar den continue och hoppar över 6:an. Och det är av den anledningen som att output när hela loopen är färdig så hittar vi bara värdena 1, 2, 4, 5, 7, 8 där. 3, 6 och 9 saknas. Så det var continue det. Kommentarer. Det är inte nog att vi ska ta och skriva kod som kompilatorn förstår. Den här obegripliga koden som ni har skrivit, den ska ju andra stackare läsa. Det är jag det. John och Johan och Jakob också dessutom. Och då är det rätt bra för man dokumenterar koden och synlighet om man har lite krångliga konstruktioner i sin kod. Och håller man på att lära sig programmera så finns det ett annat skäl att kommentera sin kod. Det är nämligen i inlärningssyfte som det kan vara värdefullt att göra också. Och då finns det lite olika typer av kommentarer. Den som man använder kanske mest då inledningsvis, det är radkommentarer. Och radkommentarer, de inleder man med 2 stycken snedsträck. Det. Så allting som följer på de här 2 stycken snedsträcken är en kommentar. Och som standarden är, eller som kodstandard som vi tillämpar i kursen, så måste det stå på en enskild rad, en radkommentar. Och det måste vara en tomrad innan också dessutom. Så ser standarden ut, annars så kommer de här kodkvalitetsverktygen att gnälla. Men det finns andra sätt som vi kan kommentera kod också, blockkommentarer. Nu är det som så att den här JavaScriptet som går in och kollar om så fort som jag har skrivit kod här, den klarar inte av att färgkoda det på rätt sätt. Så det är alltså det som är blockkommentaren här. Det är alltså det här. Och då skriver man // stjärna och sen så avslutar man blockkommentaren hur långt ner som helst, hur många rader som helst med en stjärna och också ett snedstreck. Då kan vi alltså kommentera flera rader samtidigt. Den här använder jag aldrig för att skriva kommentarer. Utan jag använder alltid radkommentarer. För den är jättebra att använda om det nu är som så att man har soppat till det förskräckligt och sen så vill man bara kanske köra ett visst kodavsnitt och vill jag kommentera bort all annan kod. Då är det smart att använda blockkommentar. Så den använder jag aldrig annat än liksom till utvecklingssyfte för att kommentera bort kod som jag inte vill exekvera för stunden. Utan när jag dokumenterar kod inuti funktioner, då är det radkommentarer som gäller. Ni kommer ju börja skriva funktioner väldigt tidigt här också. Så jag menar, då är det bra för man dokumenterar funktionerna. Och det är då som man har någonting som heter dokumentationskommentarer. JSDoc-kommentarer kanske man kan benämna också. Och det gör man i regel då framför allt till just funktioner. Och de skriver man då /*, trycker på enter och sen så genereras det information beroende på hur funktionen ser ut. De bör ni använda er av när ni dokumenterar er kod. Gör ni det inte på första examinationsuppgiften så kommer ni garanterat att göra det när nästa examinationsuppgifter, då har jag skällt ut er om ni examineras av mig i alla fall. Allting ska kommenteras. Nog med kommentarer om kommentarer.
Och det var 17, det var slut på härligheten där. Då ska vi se här. Knappt 10 minuter. Okej. Okay. Då tänkte jag att jag tänkte jag skulle försöka hinna med här att demonstrera helt enkelt hur man bär sig åt för att komma igång med övningsuppgiften Hello World från ax till limpa. Men jag har inte gjort, jag kan inte stå här och göra allting som står så oerhört väl begripligt förklarat i våra guider. Sen finns ju saker och ting som inte är förklarat i guiderna, men det är en annan historia och därför jag är tvungen att prata om det här. Det är schysst att titta på de här filmerna så som finns under programvaror. Men när man har kikat, när man har tittat på de här prylarna då, som angående versionshantering med Git, applikationsmiljön Node och utvecklingsmiljön WebStorm, så ska man ju inte sluta, utan då ska man ju fortsätta. Så kommer du igång med ditt repo för övningsuppgifterna. Det ska man bara följa den rakt upp och ner. Fick en väldigt väsentlig fråga här tidigare. Vad ska jag skriva det här någonstans då? Ja, den som skrev den här guiden, ingen nämnd, ingen glömd, tänkte inte på det här att man kanske skulle ha skrivit att det här är bra att skriva liksom i Bash-terminalen, om jag uttrycker mig så. Det ska väl till ett steg innan här, va? Starta Bash-terminalen. Mm. Och sen så ska man då ta och skapa någon katalog där, och sen ska man byta trendkatalogen, och sen så ska man ta och klona sitt eget repro, och sen så ska man hämta boilerplate-inställningar, och man ska göra någon pull här också, så att man skickar upp det här till GitHub igen. Så det sparas på GitHub de förändringarna som de tidigare instruktionerna har lett till, va? Ja, push kan man väl visst göra där, ja, just det. Då är man helt färdig med det här. Då har man förberett sitt repo för det där, va? Så då går vi till nästa guide då. Att komma igång med en övningsuppgift då. Som till exempel Hello World. Då får man väl ta och byta till den katalogen där man har sina övningsuppgifter, som är alltså ämnad för att man ska ha sina övningsuppgifter. Och i det här fallet så har jag en katalog som ligger under tempkatalogen, sen har jag kurskoden 1DV021 och sen är det mina övningsuppgifter. Och den här hanteras ju av och spåras ändringarna av GitHub. Det ser ju på att det står master efter namnet på katalogen som jag befinner mig i här. Och vad är det för någonting jag ska ta och göra här nu då? Och det som jag ska ta och göra nu, det är att jag ska ta och jag följer den här guiden helt enkelt. Där det står att jag ska ta och lägga till ett alias för källan till övningsuppgiften, och det är ju Hello World i det här fallet, va? Det är som så att det är någon annan övningsuppgift som jag vill jobba med. Okej, då får jag väl byta ut Hello World både där och Hello World här sen på exercisehelloworld.git också då. Så jag måste byta ut båda två förekomsterna. Så då skapar jag en remote. Och när jag har gjort det, så kan jag hämta hem själva övningsuppgiften med hjälp av git subtree add.
Och sen vad ska katalogen, namnet på katalogen som vi ska ta och skapa, det ska vara Hello World i det här fallet. Och sen så ska man slänga på squash av någon anledning. Och sen så ska vi ha ett repro som ska hämta ifrån. Och det var det som jag la till på satsen ovan här. Det var det som är alias. Det är Hello Worldet som vi har här. Det är det aliaset som jag använder här då för att slippa skriva HTTPS och så vidare. Va? Och sen så ska man stå, ska det stå master där också, så blir det extra bra. Ja, det måste stå master. Det går inte att ha någonting annat. Och då hämtar den där, och det som har hänt här då, det kan jag titta på med hjälp av ls-l till exempel. Då kan vi säga att det har skapats en katalog som heter Hello World, som innehåller nu då den koden som finns på GitHub i övningen som just heter Hello World. Och där hittar vi app.js, package.json, readme, två kataloger source respektive test. Okej, när jag har gjort det så här långt, det jag ska göra nu då, det är att jag ska skapa ett projekt i WebStorm som är knutet till den här katalogen som innehåller Hello World-katalogen. Så File, New Project. Det ska vara tomt. Och det var den kursen och det var mina övningar. Och sen var det Hello World som jag skulle använda mig av den katalogen. Där vill jag skapa ett nytt WebStorm-projekt. Create. Och så, ja, det är inte tomt. Vill du skapa ett nytt projekt med utgångspunkt från den här katalogen som innehåller lite filer och kataloger? Ja, det vill jag göra så. Och jag vill att det ska skapas i det här fönstret. Project View Alt 1, så Alt 1, så kan jag se Hello World. Här hittar jag Source Test, Package.json, App.js och sen så lite annan information dessutom också. Va? Och i source-katalogen så hittar man Hello som jag ska ta och redigera enligt instruktionerna som finns i övningsuppgiften. App.js använder sig av modulen som det heter nu då, hello.js där, som finns i den filen. Så jag hämtar den in, den där modulen som finns här under source-katalogen. Och så anropar den en funktion som finns i den här modulen som heter say hello. Ta hand om det som den funktionen returnerar. Lagra det i en lokal variabel greeting och sen så ut med det konsolfönstret. Va? Vill jag nu köra den här applikationen här nu då? Och tar väl dismiss där, ja. OK, visst. Vill jag nu köra den här applikationen så ska jag inte gå in och köra koden som finns i Hello. För här finns det ju en funktion, men det finns ingenting som skriver ut någonting, va? Så den koden ska vi inte köra. Så gör inte misstaget att högerklicka här och välj Run Hello. Utan i 11 fall av 10 tror jag nästan att det är. Så ska ni ta och köra app.js, och då högerklickar jag på app där och väljer kör run app.js, och så kommer ut undefined, eftersom en funktion som inte returnerar något värde returnerar faktiskt ett värde som standard, och det är undefined som den får då, så därför så skriver den ut det här då. Okej. När jag ska skriva ut då strängen Hello World då, så return. Jag förstår inte att vi ska hålla på det här på engelska, för det är ju löjligt. Vi är ju i Sverige, så det måste ju vara Hello, hej världen vi ska använda oss av istället, eller hur? Och sen så kör vi ju det här, va? Så. Hej världen, ja, men det kom ut rätt. Jag har gjort er allting rätt. Ja, nu ramlar jag vidare till nästa övningsuppgift. Nej! Ni ska köra testerna. Och det här som det saknas instruktioner då, för hur bär man åt för att köra de här testerna som finns då? Ja. I package.json här så finns det information om
Vad är det för någonting som behövs för att allting ska fungera när jag sitter och kör utvecklingsmiljön? Dev dependencies, alltså utvecklingsberoenden. Och det är något som heter Chai, JSCS känner vi igen och JS Hint känner vi igen också. Och sen Mocka. Och Mocka, det är just det testramverket som vi använder oss av i den här kursen. Och för att testerna ska fungera så måste vi också använda oss av Chai här också. I min installation och konfiguration som jag gjort av WebStorm så har jag faktiskt gjort som så att jag har installerat JSCS, JSHint samt Mocka globalt alltså. Så de finns alltid tillgängliga. Men vi har ändå valt att göra så här att så fort som i alla de här övningsuppgifterna som finns då, så skickar vi med alla sådana här moduler som behövs eller paket som behövs för att saker och ting ska fungera. Chai kan man inte installera globalt utan det måste alltid följa med i varje enskilt projekt av någon anledning, men så är det. Så hur kör man då det här då? Testerna. Ja. Och testerna, det är ju ingenting som ni själva behöver skriva utan det kan vi gå in och titta under testkatalogen. Här finns det och det här kanske ni inte fattar någonting om, men det gör ingenting. Ni ska bara lära er hur kör jag ett test i alla fall. Då kan man fundera på hur körs de där testerna då? För de säger lite mer än bara det som ekas ut här nu då. Okej, då får jag väl gå in och göra en konfiguration då. Och det som jag behöver göra här är att lägga till en ny konfiguration. Och det är en Mocka-konfiguration jag behöver lägga till. Och då hittar den här att jag har mitt Mocka-paket installerat. Allt frid och fröjd. Är det som så att man inte har det globalt, då kanske det är tomt här. Då är inte allting frid och fröjd. Men nu har jag installerat och konfigurerat min maskin så som jag gjort det. Så det enda jag behöver specificera i det här fallet, det är ett testbibliotek. Och testbiblioteket, det är ju det som heter just test och ligger under katalogen Hello World. Så, OK. Och nu har jag en... Ja, nu döpte jag ju inte till något. Det var ju inte så bra. Edit configuration unnamed. Den får väl heta test då. Och sen så kan vi köra den där. Och så blir det massa fel. Cannot find module Chai. Och det här kan man då få när man inte har installerat Chai lokalt. För det har jag inte gjort än. Det har jag glömt att göra, va? Okej, då behöver jag ju på något sätt installera det där. Vad fasen, varför beter den sig på det här viset? Bort med dig. Den är ju på. Ja. Går jag till terminalen som ni väl har konfigurerat enligt anvisningarna. Och sen är det som så att jag vill installera det som står, de paketen som finns med i den här package.json-filen. Så använder jag mig av npm som är en pakethanterare helt enkelt. Och det står alltså inte för Node Packet Manager. Och jag vill installera. Så då skriver jag npm install. Och då läser den igenom package.json här nu då. Sen så hämtar den hem alla de här paketen som är definierade där. Som Chai, som JSCS, som JSHint och vad det nu var mer för någonting som fanns där. Och lägger till det där. Och sen så ser vi alldeles strax att det dyker upp en katalog som heter Node Modules. Och Node Modules innehåller allt det som skulle hämtas hem då. Det finns ju beroende mellan de här sakerna, så JSCS är kanske beroende av någonting och JSHint är beroende av någonting eller flera olika saker. Så därför så är det ett gäng med filer som trillar hem. Här hittar vi Chai till exempel också. Bra, då kanske vi kan köra det här. Nu fungerade testen.
Alltså nu gick det bra att köra test, nu blev det liksom inget programkörningsfel eller någonting sånt där. Däremot så blev det, är det ju fel då, som det står här, search and error, expected hey valen to deploy equal hello world. Ah, fan, det här testar ju inte grönt, det blev ju gulfult där borta. Inget bra. Det är ett sätt att köra testerna på. Ett annat sätt att köra testerna på, det är att köra NPM. Test då, det kan jag ta och skriva i terminalen. NPM test. Då blir det ingen nice grafisk presentation, men det blir en textpresentation i alla fall av vad det var för någonting, och det var inga tester som ramlade igenom, det var en som felade, va? Och sen så var det då, förväntade den sig hello world, men det var ju hej världen som kom ut, va? Så, sorry, det gick inte att skriva det här på svenska. Så, hello world. Det ska till och med vara stort här för mig. Så där, och sen kan jag prova att köra testerna där. Nu ser vi, nu blev det grönt här, alla tester ramlade igenom och ni vet om ni är färdiga med en övningsuppgift, i alla fall beträffande om någon ramlade igenom testen eller inte när redan hade testat grönt. Men jag är alltså tvungen att skriva npm install och sen så i terminalfönstret så skriva npm test därefter. Då kör ni testerna. Och det kommer att vara tester, det är tester till alla övningsuppgifter. Ja. Några frågor runt omkring det här då? Se där, då är det över 10 minuter då, men vi börjar 5 minuter sent, så det var egentligen bara 5 minuter. Det var bättre än de 8 jag drog över i tisdags i alla fall. Vi får se vad vi kommer ner på till på tisdag när vi träffas nästa gång. Tack för idag.